Bana 2, Tuva Källström, Hässelby. Bana 3, Anna Nordberg, Holunda, Uppsala. Bana 4, Bromma IF, Vera Lindblad. Bana 5, Emma Hetteström, Högbo. Bana 6, Selina Holmberg, Åland. Bana 7, Lia Sederberg, Tvendiesson. Bana 8, från Tuva, Palja Davic Gassami, kanske. Och vi har uttalat, klart förstört. Där har vi tjejer, 8.45 som gäller för den andra finalen. Och det är väl mittenbanan va? Jag skulle säga att det är Norrisanska måtta på 13. Vad står det, 69? Har du förstått det? 59, ja det är nästan. Ja, det är fan. 58, ja. Och där har vi gammal iväg. Det är väl Amazon Zoo som rinner i finalen. 7.09. Snabbast hittills idag. Det är spännande mot Oskar Mottola och övriga i finalen sen senare i eftermiddag.